Ja, och jag har följt era tweetande här nu då, så att vi tänkte vi ska ha en diskussion runt de sakerna som vi har lyft. And I noticed some of the tweets here, which I will try to also explain in English, John. And the first thing that we could discuss is that some of you have said here that social media can never replace or substitute a personal relation. You can never replace a handshaking. John. I would generally agree with that, and I've also been intervening in that debate on Twitter. I think having made a connection in social media, first of all, you then have a good opportunity to then actually meet those people face to face. I've built tremendous projects where people have commented on my blog, I've commented back, we then decided to meet for a coffee, decided to plan something and build something. So we're not there, and I don't know if we will ever be there where we can manage to make all of those contacts work without the face-to-face connection. So also bear in mind that connections via social media can allow you to do something meaningful with a very small amount of time. So you can do things in evenings and so on at a time when you otherwise wouldn't be able to be meeting people. So I think it helps. It doesn't diminish our social connections in the way that kind of critics of social media would say. You've probably got more, Mikael. Det var väl klockrent. Eller? Ja. Jag håller med. Det är bra. Under det här passet nu har vi ingen ordning, utan jag har några frågor som jag vill ställa som ni har twittrat, men vill ni säga någonting så gör ni det, och vill ni nu slänga fram frågor så är ni välkomna när som helst bara att räcka upp en hand så kommer ni med i diskussionen här. En sak om du är på väg och måste strax gå. Så att frågor till Martin här specifikt, det är bra om ni tar från början här, för om en liten stund så tassar han iväg här. Men the floor is open, as you know. And nästa tweet, the customer is the best seller of the things you have to sell. Martin, do you use your own customers to sell your product to others? In Swedish? Ja, nej, inte riktigt. Men jag ville hålla med på det sättet att din kund är din bästa ambassadör. Och på det sättet så ja, det blir en passiv försäljning egentligen. Men vi ser dem inte som en försäljningskanal, nej. Jo, men alltså det är bara gått till oss själva. Vi köper lite grann samma kläder som våra bästa vänner köper, och vi lyssnar på lite samma musik. Så vi lyssnar gärna på våra kompisar och våra vänner och bekanta. De är ju kunder någon annanstans. Och är de nöjda och glada så kommer vi också tycka att ja, men det kan jag ju tänka mig att köpa då. Så att absolut, kunder är superviktiga i försäljningen. Tveklöst. Men det är ju ingen rocket science. Nej. Nej. Det är riktigt. Många har varit lite oroliga för det här med kritik. Ser vi här på twittrarna. Att man är rädd för den kritik som kan öppna sig. And one of the questions was, do you actually have to act on all criticism that is being produced by social media, or can you just sit calm and read? You had something about that in your presentation. Jag tycker ju det är en föredömligt att kunna bemöta all kritik. För mycket handlar om att kritiken kommer finnas oavsett om du bemöter den eller inte, utan det handlar om hur du bemöter den. Och när du gör det så visar du också att du har möjlighet och en intention att bemöta det. Jag håller med till viss del. Ja. Jag tycker också att man ska ta alla människor på fullt allvar och respektera alla. Däremot så kan det, i vissa fall kan ju kritiken ha en karaktär som gör att om jag börjar blanda mig i det så validerar jag själva saken på något sätt, om ni förstår vad jag menar. Jag gör liksom saken större. Och det finns ju, det händer ju ibland att det uppstår kritik. Du var själv inne på att det, liksom, det är tre stycken skrikhalsar som skriker om någonting. Då kan det faktiskt vara ganska bra att liksom värdera situationen och se, är det här värt att blåsa upp? För det gör man ju när man agerar själv. Så blåser man ju upp situationen. Så det är klokt som vanligt. Man ska tänka efter. Vad blir konsekvensen? Men inte nödvändigtvis alltid, nej. Nästa tema som jag kan se att ni har pratat om är det här med vilka får agera på sociala medier, alltså i personalen. Ska alla kunna twittra och bemöta kunder och reaktioner? Vilken utbildning ska de ha? Och tänk om de säger fel och så vidare. Hur ska man hantera den frågan?
Did you understand, John? Okay. That's dangerous. Anything you like. No, yeah, so the question was, should you allow everybody in the company to tweet and be on Facebook? In the name of the company, of course. I think you should have a hierarchy of that. I think it should be clear if people are writing something that is going to be related to what the company is doing, it should be clear that that is so. While you should maintain some kind of central corporate or organizational account, so having a kind of hierarchy of it. The way that, for example, Dell Computers has done it that way, it has Dell HQ, it then has the CEO of Dell, it has Dell's laptops people, their desktops people, and so on. So it's clear if you want just the corporate news, there's a corporate account for that. And it's if you just want something that's one of the smaller specific parts of what the company does, they each have all of those accounts underneath. So I would be that would be my best solution. What you should not do is, one, put it all in the only in the communications team. Yeah? That's too centralized and makes too much of a kind of a bottleneck if you do it that way. And second, if you centralize it that way, there will be people who are good folks across your company who are capable of doing interesting communications in social media who you're restricting and preventing them becoming an asset to your company in the communications if you keep it that narrow. I'm aware that might be a bit of a radical strategy for some organizations, but the companies that do good social media work do that kind of hierarchy, but a hierarchy of social media use, but also allow people in the name of the company to be writing beyond just the communications team. Mm-hmm. Några av er här menar på att det skrivna ordet finns alltid kvar. Alltså när man reagerar mot kunderna i telefon eller över en disk så råkar man uttrycka sig lite klumpigt så får man väl be om ursäkt och sen så är det borta. Men det skrivna ordet på Twitter eller på Facebook, det går alltid att ta fram igen och visa omvärlden vad idiotiskt den här personen uttalade sig eller så. Och det skrivna ordet känns också väldigt hårt. Det vet ni själva med mailkonversation. Ja, det är jätteläskigt. Jag började blogga för ganska snart exakt 3 år sedan. Och jag hade egentligen ingen idé om vad jag skulle blogga om mer än att jag ville blogga om det jag brinner för professionellt, det vill säga marknadsföring och varumärken. Jag minns att jag hade sån extrem ångest för det första blogginlägget. För tänk om folk tyckte att jag var en idiot. Att det liksom inte, för jag hade ju ingen kvittens på att det jag tyckte och tänkte var på något sätt vettigt eller klokt, utan kunderna tyckte att det var bra och det funkade för många företag, men sen fanns det ju liksom massa akademiker som har forskat länge. Tänk om de tycker jag är en idiot. Och jag minns att jag skrev första blogginlägget om att vi faktiskt i Sverige inte har en enhetlig definition av ordet marknadsföring. Det saknas faktiskt fortfarande i Sverige. Och jag raljerar lite grann över det här att det kanske är därför vi har en så märklig företagsstruktur många gånger, där till exempel en marknadschef kan ha en försäljningschef som chef, vilket ju egentligen är en paradox. Men så är det ju i Sverige. Och jag tror det kan ha att göra att ordet det heter marknadschef och inte marknadsföringschef som det egentligen borde heta. Små detaljer. Och jag fick ett svar på det här blogginlägget. Jag hade ju jättevån där jag postade den. Jag minns jag strax innan jul, för att inte så många skulle läsa den. Och så fick jag ett svar på det här blogginlägget. Och så var det Jan Fager som är vd för Sveriges marknadsförbund som skrev, och jag tänkte, nu är det igen, någon skojar ju med mig, det här är ju liksom fake. Så jag fick börja kolla den här IP-adressen, men visst var det Jan Fager som hade svarat. Och han skrev ju i princip då att, ja men det här var jätteintressant, jag har inte tänkt på det, får vi ta upp. Och han hade ju då lyssnat, eller de hade lyssnat, och så har de sett det här inlägget och svarat. Och det är på något sätt där liksom där, jag kände att om jag nu tycker någonting som är knasigt, eller skriver någonting, ja men då får jag väl stå för det då. Alltså, jag kan ju bättra mig. Och så kan ju någon kommentera i blogginlägget och tycka att, men hur tänkte du här Mikko, det var väl inte riktigt friskt. Och så, nej du har kanske rätt, och jag får tänka om då, så får vi nästa blogginlägg så rättar jag till det. Mm. Så jag tror lite grann att det är, man får väl ta större ansvar då. Jag snackar om det, personligt ansvar. Det blir väldigt personligt. Ja, men det är bra. På reaktioner eller frågor vidare till Mikko här på ämnet. Jag kan fylla på lite grann med era frågor här. Vilka policies bör ett företag ha beträffande det här? Alltså när man nu ska, om man nu öppnar upp på John, what kind of policies should a company have in order to let everyone go through the social media? Is the company values enough? I would say the company values are probably not enough. I think you need to, and I was just actually researching about this to find a link on this particular point, which I'll tweet in a moment.
you do need to remind people that what is said in social media can be interpreted more widely than they think. Everyone assumes that because, particularly this is a problem with Facebook, which is still kind of one of the strengths of Facebook, is you feel you're only talking to your friends. It's kind of the equivalent of having a conversation over a pint of beer in the pub. But actually, that can go quite wide if people have not changed their privacy policies. Friends can accidentally then pass those messages on. What I would say is you do need to find a very interesting, creative way of explaining those dangers to your people. So it should start with the values of the company, but you need to explain it a bit more. And the link I was going to tweet is actually one of the most interesting ones for the public sector is the Ministry of Justice in the Australian state of Victoria has produced a 3-minute YouTube video to explain exactly what that means in practice for all of its employees. So 3 minutes on YouTube is much better than 30 pages of A4 in a PDF document, which is hosted on the intranet of a company. I think you do need to keep on reminding people. Also, we have to bear in mind that different people use Facebook and Twitter to a certain extent, but definitely use Facebook in different ways. They set different criteria for who they will add as a friend and for the type of things that they will put onto Facebook. So they do need a bit of reminding of where the line is within a company. What I would personally like to always see is that it's drawn as liberally as possible, but it's very clear what the sanction would be in the case of if someone breaks breaks those rules. Jag vill inte prata interna policies. Nej. Jag är väl snäll, du vet, utifrån och in. Ja, nej, men jag håller med John i det. Alltså det är svårt, för jag menar, jag tror ju mycket på öppenhet och transparens och liksom att man ska lita både på sina anställda, man ska lita på sina kunder och man ska låta folk tycka och tänka vad de tycker och tänker, men det är svårt. För någonstans så kommer ju den här konflikten, vem tar det juridiska ansvaret ifall någonting skulle göra? Alltså man kan ju alltid hänga en anställd som har gjort bort sig. Man kan till och med sparka dem. Även om det kostar en slant. Men det juridiska ansvaret kan bli tungt. Jag tycker det är jättesvårt. Man får nog snacka med någon som kan det bättre än jag. Du? Nej, jag kan inte bättre. Någon som vill komplettera eller fråga vidare? Någon här inne kan det säkert mycket bättre än jag kan. Hur man borde göra, eller? Nej? Det är läskigt. Vi kan ta ett annat tips bara. Vi har några euforiska här som har kommit på. Får jag göra en liten passus? Jag måste springa. Ja. Tack så mycket. Det var en jättebra dag. Hoppas ni får en jättetrevlig lunch. Har vi en handduk då? No, we're not done. No, I don't think he's off. You still here, John? Okay. Please sit. Now you get your own microphone. Great. Tack så hemskt mycket, Martin. You get your own microphone. Hej då. Ha en god helg. Right. Jo, vi hade några här glada som plötsligt kom på att man kanske kunde lägga ner sin kundtjänstavdelning och så låta kunderna hjälpa varandra istället. Så behöver man inte förklara tekniska saker. Om man via sociala medier kan liksom plocka ihop kunderna två och två, så kan den ena förklara för den andra hur man sätter upp sin IKEA-bokhylla eller något. Kan det fungera så? Nico. Alltså det låter ju inte jättedumt, men alltså, man måste ju fråga sig varför skulle kunderna vilja göra det? Alltså jag tycker idén är väl ganska rolig. Jag gillar inte det med att lägga ner avdelningar som syftar till att göra kunderna gladare. Men det är lätt att räkna ut det på ett Excel-ark. Man kan ju, ni vet allt det här. Liksom, jag tycker till era lera ibland till exempel när bankerna ville allt mer att vi skulle gå ut på nätet och göra allt på nätet. Och vad gör bankerna då? Jo, de klipper ju av alla personliga kontakter, vilket innebär att det är ingen skillnad på bankerna längre. Och så undrar de varför folk flyttar bank oftare idag än förr. Och det är ju naturligtvis att vi har ingen kontakt med människor. Men idén att använda kunderna som ambassadörer finns ju redan. Alltså det finns ju många företag som ganska framgångsrikt har fans. Återigen, det är ett taskigt exempel, men om någonting inte funkar på en Apple så får du ju, det är ju bara googla. Alltså det kommer ju 1000 svar på folk som har löst det och fixat det. Och så. Precis. Så det finns ju. Det finns idag. Men gör det inte av med folk som gör kunderna glada. Usch. Då vet ni det. Lägg inte ner kundtjänst. Utan behåll de personliga relationerna. Ja, men får jag säga en liten parentes där bara. Alltså, jag gillar inte den här gamla silofieringen. Alltså, vi är fortfarande strukturerade som man gjorde efter andra världskriget. Och faktiskt innan också. Det vill säga vi har väldigt silomässiga organisationsstrukturer.
med liksom, du vet, linjeorganisationer med en ansvarig, så det är serviceorganisationen och marknadsavdelningen och R&D och så här. Jag tror inte på det där framöver. Alltså jag tror inte det kan funka framöver att ha det på det sättet. Jag tror man måste tänka mycket mer brett och blanda folk internt. Och framförallt för att föra en konversation utanför företaget. Vi pratade vid något bord här att det är rätt synd om de här stackars människorna på de här sociala mediekundtjänsterna som sitter väldigt långt ner i någon form av kundserviceorganisation och de är underbetalda och understimulerade. Och sen ombeds om att svara på väldigt svåra frågor. Men hur tänkte man där? Alltså, ska inte de sitta i princip i ledningsgruppen och lyssna på varför beslutet är fattat så att de kan svara på ett bra sätt? Hade det inte varit bättre liksom att lyfta upp dem och säga att ja, men ni ska vara med på varenda möte så ni förstår varför vi har fattat de här besluten och kan svara bättre? Så jag tror kundservice, ja, men alla jobbar med kundservice. Absolut. Vad långa svar det blev. Ja, men det är bra, för det är ingen som frågar annars. Flera, någon kommentar eller fråga vidare på det här temat? Nej, då får jag ta nästa då. Kan man börja handla? Can you start shopping with social media, John? So actually transfer Twitter to some kind of shopping net. Is that possible? I'm perhaps not the right person to really answer that. I'm also aware that the gentleman who was sat over there is now gone, but was from a company that's trying to do more or less that sort of thing, Mopra.se, who was trying to explain to me why it really would work over a cup of coffee at the break. I think it depends on, I think the connection for sales and retail is probably stronger towards Facebook than it is towards Twitter, and also potentially with the use location-based services, I would say. That's probably the direction it would go. I think there is an interesting thing which is connecting up, recommendations from friends on social media and finding an easy way to turn that into a purchase in the sort of way which has been done simply in Amazon's kind of commenting on whether a product is a good thing to purchase or not. So we'll put all of these pieces that's what Mopper.se is trying to do, is basically find an easy way that you see something on an advertisement and be able to buy it immediately. So I think we certainly social recommendations are happening, but we've not connected that directly up to purchases as yet. You might have more thoughts on it. But as Murphy said, most of my clients are people I'm dealing with are in the public sector and campaigning organizations. I'm not helping people sell things most of the time. Wrong. Another tweet handlade om, förlåt, vill du addera någonting? Hej, Anna-Karin heter jag. Det här är egentligen för en fråga som var för en liten stund sedan. Det går med, bra ändå. Ja, vad bra. Vi har 8 minuter på oss. Ja, så länge ska jag inte prata. Nej. Nej, men jag tänkte på det här när vi pratade just om policies och det här att låta anställda få ta eget ansvar och prata vidare. Och att någonstans måste det juridiska ansvaret hamna också. Det är en väldigt spännande fråga som många företag står inför. Och jag tänker lite så här, att man måste nog ta ett lite nytt grepp. Och jag tror att väldigt mycket handlar om att utbilda alla anställda och ledningsgruppen i hur sociala medier fungerar. Och vad man kan vinna med det och vad det finns för risker. Så att även om man har ett dokument så tror jag att man måste förmedla det på ett helt annat sätt i organisationen. Och framförallt tänka att man är rädd om medarbetarna så att de inte gör någonting som de sen får ångra i sociala medier. Men inte fokusera på negativt utan fokusera på det positiva. Kloka råd. Tack. Är det någon här inne som har erfarenhet av rekrytering via sociala medier? Har ni någon gång hittat... Har du hittat någon? Nej. Du har hittats? Ja. Ja. Är det någon annan som... För det var en fråga som flera av er tog upp. Vänta. Men här. Jag jobbar på Komet som jobbar med rekrytering och bemanning. Ja. Och hos oss är frågan väldigt viktig hur vi ska kunna använda sociala medier för att rekrytera och komma i kontakt med kandidater. Och den är ju ganska, den är lite tuff. För det handlar ju så otroligt mycket om den personliga kontakten. Så man skulle kunna göra jättemycket. Vi använder det ganska sporadiskt. Det är på mycket mer privat basis att en del av våra rekryterare och våra konsultchefer lägger ut annonser. Som de vet i sina nätverk. De får in, vi har liksom anställt
vi följer statistik väldigt mycket, så vi anställer ju på tips som vi har fått via Facebook, det vet vi ju. Men där är det också, om vi tittar på hur många som ringer mig varje dag och vill sälja sociala medierekryteringslösningar, så finns det ju jättemånga byråer som gör det. Och det de egentligen vill göra, det är ju ett nytt monster på Facebook, men för bara mitt företag. Och då blir det ju samma sak, att då tappar du egentligen den sociala delen. Då ska vi bara dra ut alla annonser, så blir det ju inte en social... Då blir det ju bara liksom stå och skrika. Så att, jag tycker det kommer vara jättespännande vad som kommer hända med rekryteringsdelar. Jag tror att man kan använda det otroligt bra, men då måste du lägga in det sociala, den delen som är sociala medier. Det handlar nämligen om att vara social och skapa relationer. Du kommer aldrig kunna använda sociala medier som en quick fix för att bara få in kandidater. Micke, har du någon erfarenhet av sociala? Ja, jag är helt enig där. Jag tror att felet är att väldigt många av de här företagen som säljer den typen av lösningar ser på sociala medier som en reklamkanal, och det är det ju inte. Det är en konversationskanal, det ska vi komma ihåg. Jag tycker mig se ganska mycket så här, liksom jobbtips på framförallt Twitter. Man ska komma ihåg att Twitter är ju väldigt vanligt inom vissa yrkesgrupper. Och där tycker jag mig se, alltså, veckovis flera stycken så här, liksom, nytt jobbtips, och nu söker vi den och hittar, vet ju någon som, och det funkar ju då när det liksom blir sån här, vad ska vi kalla det för, Twitterbubblor, där man tror på dem man följer eller de som följer en själv, och så ber man om råd, känner du någon som känner någon, och i den bemärkelsen kan det ju funka, tror jag, som rekryteringsverktyg. Det finns statistik på det här. Jag kommer inte ihåg siffrorna, men jag vet att det är väldigt, om man frågar amerikanska företag hur många av dem som använder LinkedIn som ett verktyg för sin rekrytering, så är det sjukt höga siffror. Do you know how many companies in US use LinkedIn for recruiting? Okay. Yeah. Yeah. He's working. I'm talking, he's working. 86%. Yeah. 86%. 86% av amerikanska företag använder LinkedIn för rekrytering. 86% of hiring managers surveyed in the USA. Okay. Så det är statistik som vanligt. Men alltså det är ju många som sätter och kollar på CVs där då. Så att, ja, vi får se vad som händer. Det var någon klok person som sa att sociala medier idag är där filmindustrin var på 30-talet. Så får vi lite perspektiv. Sista temat vi ska ta upp innan vi ska gå och äta handlar om det här, som jag ser, den här ångesten över att tåget har gått. Är det för sent? Mitt företag har inte gått ut på sociala medier. Hinner jag nu göra det innan flugan går över? Är jag på väg sist nu på det här tåget? Har alla andra hemska konkurrenter tagit alla fördelar där ute i cyberspacen? Is it too late, John, for companies that hasn't started with this yet? No, it's not. But as I said right at the beginning of my presentation, it gets harder for each passing day. But you have to get a plan in place and be ready to move quickly. But what any company has got, particularly in Sweden, is you'll have employees who already know this stuff by now. Yeah, you will have people who, in their personal lives, one way or another, yeah, are using social networks effectively. What you've got to try to do, if you need to get up to speed fast, is to find those individuals and find a way and a means of helping and getting those people and integrating them into your strategy, yeah, and then providing them with the necessary training and support as required. The situation is going to be such that, and I hope we've proven that today, is social networks in some shape or form are going to be here in the foreseeable future. If we're sat here 5 years from now, will we still be speaking of Facebook? Probably. Twitter? Probably. We can't be absolutely certain or exactly what form those will be in, but the basic principle of managing to create these conversations online, person to person, where anyone can be a content creator, that principle is here to stay, without any doubt. So while that principle is here, finding ways and means for businesses to work with networks operating according to that principle is absolutely going to be here into the future. So there is, I can see no case for saying absolutely not. Yeah? You have to then work out how much you move beyond a kind of a basic strategy of covering the basics into social media sales or integrating that right throughout your company. But
I can't see any case whatsoever for non-engagement. Jag tror absolut inte det är för sent. Jag tror framförallt att det är ganska bra läge just nu av många skäl. Jag tror att väldigt många företag och personer har varit ute och kanske inte riktigt lyckats och inte gjort så att säga rätt grejer. Nu vet vi, nu har vi lärt oss en del av de misstagen som faktiskt är gjorda. Jag tror att jag har en god vän som heter Joakim Jardenberg. Han brukar säga, be honest and do good shit. Alltså gör man det, jag gillar det till 100%, för det gäller liksom allt. Gör man det så tror jag faktiskt att det finns en större sannolikhet att bli riktigt framgångsrik i sina konversationer än för 3 år sedan. Sen vill jag säga en annan sak också när det gäller sociala medier. Jag pratar med ett bord här, när man går på sådana här seminarier så är det spännande och kul och kanske inspirerande och underhållande. Så kommer man hem till jobbet och så händer ingenting. Det var ju klokt och det var kul. Så vad jag skulle vilja att var och en av er gjorde var ju faktiskt att skriva den här jävla handlingsplanen. Vad ska vi göra nu? 3 punkter. Ta 3 punkter. Vad ska vi göra nu på vårt företag för att få detta att lyfta eller att utvärdera det? Om det är någonting för oss eller inte. Så det faktiskt händer någonting. Och inte bara blir en jättespännande kul förmiddag, courtesy of svanen. Och det är så här med sociala medier tror jag. Det är lite grann som med cykla och simma. Alltså teorin tar det bara en viss sträcka. Det är svårt att läsa sig till hur man lär sig att simma. Man måste hoppa i och börja fäktas med armarna och benen. Precis. Och det är samma sak med sociala medier. Gör det. Bra, Mikko. Det får bli ett slutord från våra duktiga föredragshållare som vi ber att få tacka så hemskt mycket. Vi ska snart gå på lunchen. Ett litet slag vill jag slå för nätverket. Hälften av er som är här är medlemmar i nätverket. Och det är ett kul nätverk som vi har. Det är inga sociala medier utan riktigt media. Men vi hoppas gärna att ni som är med i nätverket gör det som man önskar om nätverket. Det vill säga att ni ska sälja in vår idé till andra. Ni kanske känner företag som borde vara med i den här församlingen och kunna vara med och nätverka på det här sättet som vi gör så fint. Vi har en ny medlem här, Askengren och Company. Var finns ni någonstans? Där. Så får du ta med dig den också hem. Tackar. Återigen så ber jag tacka alla er som har kommit hit idag och haft det här seminariet. Och tack så hemskt mycket för de kloka sakerna. Thank you very much for your participation today, John and Mikko. And have a nice lunch. Sorry.